Tjena, är ni här alla mina kära tittare? Vad jag har saknat er sen förra veckan och helt väl. Ni är jäkligt välkomna till min kanal igen, för det är ju så himla roligt att ni är här. Men idag ska vi nämligen ha extra roligt på den här kanalen, för vi ska nämligen testa en slags drönare. För att det här är ingen vanlig drönare. Den här drönaren styrs nämligen via infraröda sensorer med händerna. Man ska inte ens snudda den, man ska bara hålla händerna under så kan den stiga och gå åt sidan. Så ser det ut med den igång. Jag kommer inte släppa den för att göra sen. Så ser den ut. Men ta på er badbrallorna, håll paraplyet så ni inte blåser iväg av vinden från den här rörkjul eller vad den heter. Jag vet inte vad den heter, jag kan inte uttala det så jag skriver det här. Men nu tycker jag vi kör igång. Vad heter det? Så nu ska vi testa den här då. Jag har en GoPro på huvudet så ni kommer lite närmare. Folk får inte hänga med för vi har ju testat den här innan så sagt var. Och det är jävla fart på den här. Det kommer gå fort, det kommer gå fort att det kraschar med kan jag säga. Den får inte åka in mina studiolampor bara. Oj. Hej. Aj, fan. Helvete vad ont det. Ja, det får inte stoppa. Varför har du stängt av? Se här hur det går. Är du redo? Ja. Nu kommer den krascha. Ja. Men det gick ändå länge va nu? Oj! Oj, jag trillar jag. Så där, nu ska jag ut och testa. Jag har på min GoPro med för jag kollar ju på den. Hugo, går det bra? Goda! Pappa! Vad är det? Kan du inte vara där? Så där, nu har vi testat den här Flygplan. Faktiskt väldigt förvånad, den var faktiskt mycket bättre än vad jag trodde. När vi testade den gick till lite som happer. Men nu när man har kört några gånger så gick det väldigt, väldigt bra. Den kanske är lite plastig här. Kanske när det bara är plattfodral. Men vad kan man förvänta sig för 150 kronor? Har ni 150 kronor över någon månad och vill leka med den här, ha lite roligt med vänner och det, så kan jag rekommendera er att köpa den här på Finnlagret. Det är väl investerade 150 kronor eller vad den kostade, tror jag. Nej! Aj! Jag råkade sätta på den. Nej, han med. Men ska jag ge den ett betyg från 1 till 10 får den stark 7, får den i betyg från 1 till 10, vilket är väldigt högt, mycket högre än vad någonsin.